CSW06N, ett krångligt namn på en smidig nätverkskamera med inbyggd wifi som gör det möjligt att övervaka hem, kontor eller andra miljöer via mobiltelefonen eller från en webbläsare. Häng med ska jag berätta mer. Det här är en kamera från en tillverkare som heter Planex med inbyggd wifi och inbyggd ethernet. Den håller en riktigt, riktigt hög klass samtidigt som priset är attraktivt. På baksidan så har den ett smidigt fäste för att sätta upp den på väggen eller ställa den på ett bord eller ställa den i en hylla helt enkelt. Den har inbyggd trådlös kommunikation via wifi och även möjlighet att ansluta direkt till ett nätverk. Och en fördel med den här kameran är att den är väldigt enkel att koppla upp. Du kan se vad som händer framför kameran via en iPhone-app, en Android-app eller direkt ifrån en PC via ett speciellt program. Den här kameran, den kan skicka bilder till din mail och den kan tala om via din mobil när någonting händer. Men den har också möjlighet att lagra bilder lokalt. Och det finns en plats för SD-kort på sidan som gör det möjligt att lagra video. Och du kan lagra upp till 4 dygns video beroende på vilken storlek på kort du har. Men om du har ett 32 GB kort installerat, då kan du lagra upp till 4 dygn. Eftersom kameran har en nätverksanslutning så kan du även lagra bilder via en nätverkshårddisk, så kallad NAS. Och det gör det ju möjligt att lagra ganska långa sekvenser utan att utrymmet blir fullt. På kamerans framsida så finns det en inbyggd IR-belysning och det gör det möjligt att filma även nattetid. Och kameran den har 2 linser, en för dagtid och en för nattetid. Dessutom så har den en inbyggd mikrofon vilket gör det möjligt att höra vad som händer. Och sen här på sidan så finns en högtalarutgång vilket gör det möjligt att ansluta en högtalare och ha en dubbelriktad kommunikation med den som befinner sig på den plats där kameran är installerad. Kamerans inbyggda optik den kan filma så nära som 30 cm. Den filmar med VGA-upplösning, alltså 640x480 punkters upplösning. Och den kan filma med upp till 30 bildrutor per sekund vilket är ganska mycket. Kamerans inbyggda IR-detektor den kan känna av rörelser på upp till 7 meters avstånd. Om IR-detektorn detekterar en rörelse samtidigt som den uppfattar ett ljud via den inbyggda mikrofonen, då kan det skickas push-notiser till din mobiltelefon. Då får du direkt reda på om någonting händer på den plats där kameran är installerad. Den här kameran tillåter upp till 20 olika användare och PC-programmet som följer med, till det kan du ansluta upp till 36 stycken kameror samtidigt och överblicka allihopa. Du kan också ställa in kameran att spela in mellan vissa tider om du har fasta tider när du vill att kameran ska rulla. Och på framsidan av kameran så finns det 3 stycken olika lysdioder. Och de här lysdioderna indikerar om strömmen är på och nästa lyser blått om den har anslutning till nätverk och den övre den indikerar kommunikation med det inbyggda SD-kortet. Det finns en IR-belysning och det finns en IR-detektor. Och det gör det möjligt att filma på natten och IR-detektorn gör det möjligt att känna av om det är rörelser i rummet. På baksidan av kameran så finns det anslutning för spänningsmatning och det är 12 volt spänningsmatning. Och för dig som vill ansluta den här i bil eller båt så finns det en kabel att beställa till på vår hemsida. På andra sidan så finns det ett ethernet-uttag och där ansluter du din nätverkswitch. Sen finns det då ett stativ som är väldigt smidigt men också väldigt robust som gör det möjligt att skruva upp enheten på väggen eller i taket eller varför inte ställa den direkt på en hylla. Den här kameran är framtagen för att göra installationen så enkel som möjligt och den ansluter sig till en molntjänst och den här molntjänsten den håller reda på vilken IP-adress det är till din kamera. Den lagrar ingen information i övrigt utan den känner av anslutningen till din kamera så att du kan nå den via datorn eller ifrån din mobiltelefon. Det finns 2 sätt att ansluta den här kameran till omvärlden. Det ena är via wifi och vill du använda wifi så finns det 2 sätt att gå tillväga. Dels så finns det en knapp på framsidan som står VPS på. Och om du har den funktionen på baksidan av din trådlösa router, då kan de här koppla ihop sig med ett minimum av konfiguration. Om du istället väljer att installera den via Ethernet, då är konfigurationen snabb, enkel och det kräver ett minimum av insats från dig. Jag tänkte nu gå igenom hur du går tillväga när du ansluter enheten till nätverket och hur du kommer igång med din dator eller din smartphone. För att kunna koppla upp dig så behöver du naturligtvis en nätverkswitch. Och på kamerans baksida så har du anslutning för nätverket. Du tar fram den kabel som medföljer, kopplar in den i din nätverkswitch eller router beroende på hur din anslutning ser ut. Sen medföljer ett nätaggregat som du kopplar in i ett ledigt vägguttag.
Och på andra sidan här så finns det då en anslutning för nätström. Så där, kameran startar upp. Efter ett tag kan du se att din kamera har kontakt med nätverket. Och den börjar nu att skicka information till Planex molnserver för att etablera kontakt mellan din dator, som jag alldeles strax ska ta fram, och kameran. Så där, då har jag laddat ner programmet Touch to See, vilket jag startar nu. Jag trycker på Auto Search och här dyker då kameran upp på nätverket. Eftersom jag just nu är på samma nätverk. Och nu vill den att jag ska ange ett password, och det passwordet är medföljer på ett kort som ligger i kartongen. Det heter ID och password card. Det står på japanska men en fyrsiffrig kod. Så. Och här kan ni nu se att kameran där är igång och det här är min hand. Och om jag anpassar den här bilden lite grann så kan ni se att det finns här längst ner. Så finns det möjlighet att se bild från flera kameror. För att få kontakt med kameran så installerar du en app på din mobiltelefon eller surfplatta. Om du inte då kör den från din dator. Den appen finns att ladda ner från vår hemsida. Du börjar med att ange kamerans namn. Jag skriver kontor, för det är där jag befinner mig just nu. Jag anger ett ID, och det är det ID och det password som medföljer på den här lappen som ligger i paketet. Var noga med att spara den. Den här texten är bara på japanska, men den första är ID och den andra är password. Och sen får du upp en lista med kamerorna. Då klickar jag på den första. Och där så kan ni se att jag finns med i mobiltelefonen. Jag vinkar till er. Trafiken, den slussas via Planex server, men den lagrar inga bilder. Utan det enda servern är till för, det är att slussa informationen vidare från din mobiltelefon direkt till din kamera. Planex CSV06N är en trådlös övervakningskamera. Den är kompakt, den har en otroligt fin konstruktion och den har väldigt mycket möjligheter samtidigt som den är väldigt lätt att installera. Mer information om kameran finns på vår hemsida www.induohome.com där du också kan beställa kameran. Tack så jättemycket för att du lyssnade.